Ćao ti. Nudrovi. Yo, let's go. Dobla nos. Dobla, aha, tja. Ser man den, det är fem. Har du egen gummi på droppe? Hallå, ska vi köra ut här ens? Hallå, kan du hålla? Hallå. Vilka bröd. Jag bad en kvinna. De är gifta, Pim. Kan ni bara klippa det här? Ni kan ta med det här. Peace! Vi såg till Sundsvall och får stryk av en trefaldig SM-fighter som har vunnit SM 3 år i rad i 3 olika viktklasser, och jag fick idén att bli kroppsknockad av honom. På det så ska du träna, Emil ska träna och våra stackars filmare som är omedvetna ska också träna. Undrar vad de gör just nu, tror de stannar och käkar någonstans eller? Ja, de måste vara långt framför oss, de kan ju bara chilla liksom. Ja. Tjena. Lägger du bort kameran här snäll? Okej. Vad sa du? Och stänger av den. Vad gjorde du då? Vad menar du? Nej, jag åkte runt bara. Ja. För att jag visste inte att man... Är du här på skyltar här borta? Åh oh, nej, skojar du med mig? Nej, jag såg ju faktiskt inte den, helt ärligt. Står och kickar vid det vanliga stället. Inte långt ifrån den platsen där du har att ditt grej. Tjena! Nu ska vi upp här. Vi ska ta en titt på utsikten först. Och sen ska ni, Kostik, Frid, Pim, Danne, springa några trappor. Vi vet inte riktigt hur det ser ut än, men... Det här är viktigt. I Norrland. Nej, jag är för både kropp och själ. Det är... Snopp och själ. Du vet, man kan inte tjafsa med någon där nere heller, bara motherfucker! Spring, jag håller på att filma timelapse! Jag kommer inte köra igen. Nej, jag kommer inte. Alltså, nej, jag har jätteont i halsen. Alltså, jag kommer... Vad tror du? Kommer du kunna sänka med TV-slagen? Det tror jag med. Om ni undrar varför jag håller mig bakom kameran idag, så har man ju varit sjuk. Så man får tyvärr titta på den här gången. Hallå där. Nej. Men det är kanske lika bra. Stängde musik så alla ser. Kan inte det vara hon där sparras eller skuggas eller någonting? Nej, har en hink, jag kommer spy alltså. Ska jag köra? Ja. Jag ska slå över 2. Oh, ändå. Min coach där hemma sa 2 slag. Jag skiter i, jag ska ta en till. Kör på. Kände du bara på nu istället? Gjorde du din så här rondell från 2? Hörde ni? Men nu är jag arg. Upp armarna. Upp armarna ordentligt. Där. Åh, vänta, jag sa en till. Nej, det går inte att ta en till. En till, kom igen. Nej, alltså du har inte. Jag kommer inte. Kör en till. Det är en riktig labyrint här. Jag har gått minst 4 varv. Alltså. Jag har gått typ 4 varv. En grilla. Oh, fancy. Gratis grejer och grabbar. Men det behövs. Jaha, det är ingen läppna. Vad är det här? De har satt så här en fake. Det är helt okay, jag måste duscha. Jag måste bajsa. Vi har precis ätit frukost och
Emil ligger här och kollar på TikToks. Jag sitter och jobbar lite. Jag vet inte vad grabbarna är på hotellet just nu eller om de ens är kvar. Jag har ju stått här och städat. Ja, okej. Alltså vi tror att det spökar i det här rummet. Ja, det knackade där borta i natt. Och inte bara en gång, utan det knackade ju typ 40 gånger liksom. Ja, men alltså ska inte vi typ checka ut om 10 minuter? Lite deppigt väder ute idag. Mm. Jag känner att det smittar av sig lite på energin man har. Alltså det gick från 27 grader till 13. Ja. Mm. Jag måste köpa till rummet. Jag känner att det är runt stinkigt. Mm. Hallå där. Lek inte att du har gått upp långt före, men jag väckte er. Alltså vi har det på video, jag väckte dem. Finns på video till de här, för jag fick vänta på er, för er rum är inte ens uppskrivet. Så 3, 2, 5 pers.